Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Centus Biluthyrning, Lindrots webbutik och Norrvakt. Melinda, ni hade två matcher på bortaplan i helgen. Om vi börjar med fredagens möte mot HV71 som ni vann med 4-0. Vad säger du om den insatsen? Nej, men jag tycker vi börjar hitta rätt någonstans i både spelet med och utan puck. Vi har pratat mycket om puckansvar och ingångar i anfallszon, och jag tycker att det blir bättre och bättre. Och sen på lördag straffelöst 2-1 mot Frölunda. Ja, det var surt. Jag tycker att den ska vi ha. Lite olyckligt slut här när Petto inte har någon klubba i slutet. De får spela 4-2 nästan. Men den matchen finns mycket jag är nöjd med. Sätter vi hela banan. Just Frölunda, två förluster. Men jag tror att ni har fått iväg över 30 skott i bägge matcherna. Det känns som att utdelningen inte riktigt har kommit just mot dem. Nej, precis. Och det är någonting vi har pratat om. De har en stor, duktig målvakt och vi måste ha screen och vara med på returerna. Tycker jag ser mönster i det i söndags när vi mötte dem, lördags förlåt, när vi mötte dem. Men vi behöver vara ännu mer påslagna i spelet runt deras kasse. Och tittar vi på andra änden av isen så är ni det lag som har släppt in minst mål. Jag tror att på de fem senaste matcherna har ni bara släppt 7, så att resultaten är bra. Men vad säger du om spelet rent försvarsmässigt? Nej, men det är bra att vi inte har släppt in så mycket bakåt, men det finns fortfarande bitar i våran defensiv som vi pratar om och nöter vidare på. Vi är inte riktigt 100% där ännu, men det är en lång säsong och processen fortgår. Imorgon väntar SDE. Vad tänker du om den utmaningen? Jag tänker att det kommer bli en tuff match. SDE är ett väldigt bra lag i år. Vann förra veckan mot Modo, så att vi måste vara redo när pucken släpps och komma ut med en hög intensitet, för det kommer gå fort där ute. Är det någon särskild del i spelet eller någon detalj som du tror blir extra viktig? Samma där, spelet runt båda kassarna såklart. Men jag vill se mer puckansvar och puckansvar i ingångarna när vi kommer in i deras zon. Att vi är tydliga med vad vi vill. Vi ska inte slänga bort puckar onödan, utan vi ska ha dem inom laget. Och den matchen kommer spelas i Boden där ni får chansen att visa upp er ute i länet. Vad tänker du om det? Jag tycker det är bra att få visa upp sig i alla olika delar i Norrbotten och för flickverksamheten de har. Och, nej, jag ser det bara som positivt.